Jag vill prata med Erwin Boto som tränar Ninetta Boko. She was very good today. Yeah, she was very good. She did all her races actually as a two-year-old, also very good. It's a very nice filly. She met some tough horses during the two-year-old season. Yeah, very tough ones. In Holland, she was also against the stallions, and she raced always well against them also. So you had a good feeling coming here today? Yeah, but it's always race. Congratulations. Thank you. Vi ska höra vad Björn säger som satt bakom Ninetta, som skötte sig fint under två säsongen. Och ja, det här var jättetrevligt. Ja, det var det. Hon öppnade bra och sen så var det ett moderat första varv, men ett snabbt sista varv på ett bra sätt. Ja, hur är hon sista biten när hon ökar farten lite? Ja, hon axar riktigt bra. Jag drog ur bommelen lite grann för att se hur hon svarar på det. Hon gick jättebra på loppen ner. Man blir lite överraskad när man ser henne idag att hon inte har vunnit lopp innan, men som Erwin säger, hon har mött de bästa. Ja, hon har mött de bästa och haft otur lite gånger och sådär. Men det var ju bara första året. Hon har ju flera år kvar. Ja, det lär hon ju. Fler vinster lär komma. Ja, det tror jag. Stort grattis. Tack.